Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom flera anmärkningsvärda händelser som hände vid tiden för mordet. Vi lyssnade på Arnold Sundqvist som berättade om att USA hade tagit reda på att Olof Palme själv hade skapat Bulvan-företag för att kunna sälja Robot 70 till Iran mot alla regler som USA hade för att exportera till detta land och andra länder. Vi hörde även hur Säpo gav sig på Arnold och anklagade honom för industrispionage. Men även denna händelse resulterade i att USA ställde krav på Palme, men denna gång skulle flera i regeringen vara med. Här blev det väldigt tydligt att USA verkligen gillade Sverige, men tyckte inte om vad Olof Palme höll på med. Genom alla dessa krav och hot kan man alltså bilda sig en rätt god bild över vad som hänt och relationer mellan parter. Det är detta som man faktiskt förstår vilka bakomliggande motiv som finns för andra händelser som rimligen skulle kunna ha med detta att göra. I dessa verkliga berättelser kan man även dra många slutsatser. USA låg verkligen inte bakom mordet, eftersom de hade vänt blad och gillade Sverige. Ryssland ligger verkligen inte bakom mordet, då de hade påbörjat samtal med Sverige och till och med hade det stundande mötet i Ryssland inbokat. Det finns självklart inga högerextrema poliser eller militärer som skulle gått emot hela det hemliga upplägget med NATO och Stay Behind, som i allra högsta grad var väldigt aktuellt i samband med den hemliga Stay Behind-övningen på mordkvällen. I denna del ska vi helt enkelt bygga vidare på det genom att gå igenom många av de olika anmärkningsvärda händelser som sagts och hänt genom åren för att nu bättre förstå vad för rimliga orsaker som ligger bakom dessa. Men i denna del kommer jag att försöka vara mer frikostig med egna tankar och reflektioner. Både för att dela med mig av hur jag kommit fram till det jag gjort på kanalen, men också finns det såklart fortfarande en önskan om att få hjälp med att klargöra och belägga vad som faktiskt rimligen kan ha hänt. Att det även från min sida finns en vilja att förstå hur det mesta har gått till och vilka motiv som legat bakom. Det är nämligen väldigt utvecklande. Jag kommer fortsätta hänvisa till alla de belägg jag har för mina tankar och slutsatser, men i detta finns det en mycket större tolkningsfrihet än vad jag menar att jag gjort tidigare. De handlar till stor del om att läsa mellan raderna i vad som faktiskt sägs och görs. Alla dessa mörkläggare är också människor med brister och fel. Det hoppar grodor ur munnen ibland, precis som på dig och mig. Det slinker ut en och annan avslöjande detalj. Ibland är även meddelanden genomtänkta och avsiktligt motiverade.
Önskan och förhoppningen är att även andra ska förstå vart jag är i min utredning, den som jag varit väldigt transparent med sedan första dagarna, när jag delade med mig av utredningen med Stig Engströms förehavanden. Det var för snart 2 år sedan. Fortfarande vill jag få till konstruktiva diskussioner där jag blir upplyst om motbelägg som får mig att omvärdera och utveckla utredningen. Det kommer att belysa tankefel som jag gör och hur jag kan bli bättre på att hantera det. För mig handlar det verkligen om att lägga ett pussel, förstå delar ur ett sammanhang, en helhet, där varje del och helheten handlar om rimliga bakomliggande, mänskliga motiv. Det blir en form av reverse engineering, om det är någon som är bekant med det begreppet. Men, för att börja i någon konkret ände, och inte flumma ut, så tar vi tjuren vid hornen direkt. Som vi redan gått igenom, så var det en topphemlig Stay Behind-övning på mordkvällen samtidigt som Olof Palme träffade sin vän Theo från Kreta vid reklampelaren utanför Dekorima. Den högsta prioriteten i samband med skotten mot Olof Palme var att i första hand städa bort den topphemliga övningen. Det är därför ingen av de personer som fanns runt hela Sveavägen ingrep i att försöka få fast mördaren. Vi har redogjort för hur Söderpiketen och polisen som övervakade Palmes möte på Sveavägen beordrades att snabbt ställa tillbaka sin privata bil uppe på åsen igen och återsamlas med övriga kollegor i piketen 3230. Innan piketen cirka 8-9 minuter efter skotten återkommer till mordplatsen. Precis efter att poliskommissarien Gösta Söderström anländer. Hoppas ni känner igen hela händelseförloppet vi har gått igenom flera gånger. Men det som vi behöver bilda oss en uppfattning om är vem som egentligen tog beslutet att avbryta övningen och städa bort den. Skulle verkligen Sverige och svenska poliser ha offrat en statsministermördare för en övnings skull? Ska inte Sveriges rikes lag gå först av allt när det gäller ett så grovt brott? Är det inte en avskyvärd handling mot vår demokratiskt valda statsminister det handlar om? Är det då rimligt att svenskar vågar fatta det beslutet så snabbt? Säpo som rimligen höll i övningen, eftersom det fanns flera chefer närvarande i polisens sambandscentral redan under mordnatten, skulle de ha avblåst övningen i samband med att de chockade insåg att det egna landets statsminister, som de till och med hade ansvaret för, hade skjutits ner på öppen gata. Är det verkligen rimligt att de fattade beslutet? Det är här det blir mycket rimligare att förstå att det var representanter från Stay Behind-organisationen som var de som fattade beslutet. Jag menar att det finns tydliga belägg för att det i alla fall fanns en tysktalande person mycket nära mordplatsen som enligt vittnet, Skelleftehamnsmannen, skrek saker som kan uppfattas som att det handlade om att dirigera en bil när han uttrycker Das Auto. Det finns också en man med sotarmössa som vittnet Anki Robrandt rimligen har kallat Blatte istället för vad som står i förhören och som inte sa något när han sprang omkull Anki ovanför trapporna. Jag menar att det är rimligare att det var dessa personer som bestämde på plats att avbryta övningen. Som vi gick igenom i förra delen fanns ett mycket hemligt samarbete mellan Sverige och NATO under denna tid och en topphemlig del i Stay Behind som sedan mycket lång tid tillbaka var uppbyggd i Sverige av CIA-personen William Colby. Deltagare i Stay Behind var ofta knutna till den inhemska säkerhetstjänsten och vi vet att tidigare Säpo-chefer varit delaktiga i rörelsen. Tänk på att denna topphemliga organisation fanns utspridd på flera platser i Europa och innehöll flera tusen personer. Det låg verkligen i USA och NATOs intressen att denna mycket viktiga topphemliga rörelse skulle fortsätta vara hemlig. Det låg fortfarande i NATOs intressen att Sverige skulle vara den dolda allianspartnern som lämnade viktig underrättelseinformation om vad ryssarna höll på med och låtsades vara neutrala och fredsbejakande, trots att vi sålde vapen till många länder i världen, även fast vi inte fick. För alla de som någonsin sett en intervju med de Säpo-chefer som satt i KU, eller Ingvar Carlsson, eller för den delen Ulf Dahlsten, så förstår ni rimligen att ett sådant beslut om att städa bort övningen inte kom därifrån. Jag menar och påstår att det var NATO som krävde att övningen skulle städas bort,
för Sveriges, NATOs och världens säkerhets skull, speciellt som det var ett isolerat mord mot Olof Palme som person och inte Sverige. Fördelen med att förstå att beslutet kom från NATO gör nämligen att Sverige som land inte hade något som helst val än att bara försöka göra sitt bästa för att mörklägga allt från mordkvällen. Det är därför som alla motsägelser i boken Inuti labyrinten, där polisernas motsägelsefulla berättelser från mordnatten inte ens försöks att reda ut av alla de som var delaktiga. Alla vet att det inte går ihop och försöker bara föra fram sin egen del av vad som har hänt, trots att det blir så genomskinligt pinsamt när bröderna Poetiainen sätter ihop det på det föredömliga sättet. Självklart fick Socialdemokraternas städare rycka in och ta befälet. Nu var Hans Holmér redan inblandad i förberedelserna runt övningen, men fick alltså snabbt bege sig ner till mordplatsen och smyga förbi i bilen som Holmers chaufför redogjort för och börja planera för nästa steg i mörkläggningen. Varför det är så viktigt att förstå detta är för att det finns citat från personer som ger rimliga skäl för det. Leif GW Persson är nämligen en av dem som uttalat sig om mordet, och hans formulering om att det var ett praktiskt problem som behövde lösas vittnar faktiskt om att Sverige inte hade något val. Det var i första hand en bortstädad stay-behind-övning som behövdes göras. I den vevan behövde såklart den personen som gjorde detta möjligt också städas bort, så Theo fick bli ett efterkommande vittne från mordplatsen som fick ett påhittat vittnesmål där han egentligen inte hade sett något överhuvudtaget. Holmér fick städa bort Theo eftersom det hade varit svårt att förklara allt med den personen som möjliggjorde dådet och att han inte var en del av det. Man fick helt enkelt knyta ihop allt med biobesöket på Grand och promenaden hem, en titt i ett skyltfönster för att förklara en korsande gata med ett efterkonstruerat, sent påkommet biobesök så att det skulle handlat om en efterföljande gärningsman. Vapen och kulor som skulle ha fungerat även om Palme varit mer skyddad, trots att det inte stämmer alls med vittnens uppgifter om smällar eller den tekniska bevisningen med riktningen på blodstänket. Om det redan var i samband med att Theo städades bort som man även bestämde sig för att inte blanda in Sydafrika överhuvudtaget, är en fråga att ställa sig. Hade de kunnat åtala sydafrikanerna utan att stay-behind-övningen hade lyfts fram i ljuset med alla identifieringar av poliser, men med walkie-talkie eller vapen? När togs egentligen det beslutet, och av vem, att radera ut Sydafrika helt ur ekvationen? Man behöver även i detta läge överväga andra möjliga motiv. När de väl förstod att Sydafrika låg bakom, kan det ha funnits incitament för USA att inte heller vilja avslöja att det var just den sydafrikanska regimen som låg bakom, om det nu var så att USA stod på regimens sida i konflikten där. Det kan även ha funnits avvägningar om vad detta skulle utlösa för konflikter i Sydafrika och resten av världen om detta kom fram, speciellt under kalla krigets dagar. Tänk även på att det väldigt snart kunde konstaterats att det bara var ett välplanerat och väl genomfört, isolerat mord, eftersom alla var väl medvetna om att det var just mötet med Theo som möjliggjorde hela mordet. Det var via Theo som sydafrikanerna hade lyckats infiltrera och skapat en möjlighet att komma nära Olof Palme vid en specifik tid och plats. Det är just denna koppling som mörkläggningen verkligen lyckades med att begrava, ända tills jag tog tag i det hela med min kunskap. Här behöver man även väga in det som Arnold tog upp. Redan en månad innan hade alltså USA uttryckligen sagt till Palme att de verkligen gillade Sverige, men inte Olof själv och inte de saker han hade gjort. Kan detta också ha påverkat händelseförloppet genom att snabbt begränsa detta till ett isolerat mord på vår statsminister? Så, egentligen handlar det om två viktiga beslut som fattades direkt efter mordet. Det första uppenbara handlade om att städa bort stay-behind-övningen. Men det andra handlade om att inte gå vidare med att anklaga de verkliga gärningsmännen från Sydafrika efter mordet. Vem skulle i så fall ha fattat Sydafrika-beslutet? Var det NATO? Var det Holmér eller någon annan svensk?
Allt blir nämligen väldigt konkret när det på bara några timmar hinner beslutas att den första oskyldiga syndabocken ska sättas dit. När Mårtens påhittade vittnesmål från mordnatten skapas, där den galna österrikaren ska pekas ut, måste alltså någon redan ha fattat beslutet att Sydafrika aldrig kommer att pekas ut för mordet. Att Hans Holmers nära kollega Börje Wingren var inblandad är såklart ingen slump. Men frågan är om det var Hans Holmers beslut, eller NATOs, eller var det bara en konsekvens av att det aldrig hade praktiskt gått att genomföra en rättegång mot de sydafrikanska säkerhetsagenterna utan att lyfta fram Stay Behind i ljuset. Allt som har med alla vittnens walkie-talkie-observationer att göra skulle ju i så fall behöva förklaras. I efterhand har ju Palmeskenutredningen ändå lyckats vifta bort alla dessa i samband med åtalet mot Christer Pettersson, så jag har svårt att se att det var en avvägning man gjorde så tidigt. Tänk på att när Mårten skulle ha lämnat sitt vittnesmål under natten har inte ens alla vittnen förhörts än. Det finns inte ens insamlad information för att kunna göra ett vettigt val med tanke på det. Här landar jag idag i att även detta krav om att Sydafrika skulle begravas helt kom från USA. Självklart kan USA ha haft en inblandning i mordet via sydafrikanerna och därför agerat på detta sätt. Men jag har fortfarande mycket svårt att se att USA skulle ha det, även om de var på sydafrikanska regimens sida. Sverige var alldeles för viktiga för USA och NATO under denna tid, vilket framgår väldigt tydligt i boken Den dolda alliansen. Närheten till Sovjetunionen och alla andra allierade länder i Europa måste rimligen, med hela andra världskriget som erfarenhet, ha varit mycket viktigare än en konflikt i södra Afrika. Visst kan USA snabbt gjort en avvägning i skillnaden mellan vapensmugglaren och exportrestriktionsrundaren, Olof Palme, och Sverige som nation. Men att inte värdera Olof Palme som person högt, på samma sätt som folket i det demokratiska landet Sverige gjort, hade nog varit ett mycket vågat spel av USA när väl denna händelse ägt rum. Det rimliga blir då att anta att det var Sveriges och NATOs säkerhet som fick komma i första rummet och det isolerade, väl genomförda mordet, där Olof mer eller mindre redan var död, när han landade på marken, så menar jag att det var NATO och USA som valde att snabbt lägga locket på med den sydafrikanska inblandningen och låta mördaren löpa. Det var därför som Holmér fick attackera Sveriges praktiska problem bara timmar efter mordet och peka ut en oskyldig syndabock för dådet i den galna österrikaren, helt utan Mårtens inblandning. Ni kommer väl ihåg att denna person blott kom undan för att han bara var omhändertagen av oinvigda poliser i samband med mordet och därför inte alls kunde vara gärningsmannen. Men för den som nu verkligen förstår vilket avgörande ögonblick som skedde redan timmarna efter mordet, så förstår ni också att det verkligen varit en skenutredning redan från mordnatten. Det förklarar det påhittade utpekandet bara timmar efter mordet. Det förklarar såklart varför Holmér låste in i ett kassaskåp det mycket konkreta tipset från Per Westberg, som skickade ett brev bara dagarna efter mordet och pekade till och med ut Craig Williamson som möjlig hjärna bakom dådet. Vilket även förklarar att när väl Sydafrika kom på tal 10 år efter mordet, så begravde och vilseledde hela Palmeskenutredningen allt som hade med Sydafrika att göra utan att tveka. När man väl vet vad som verkligen ligger bakom, är det väldigt intressant att faktiskt följa alla turer i den vevan, för att förstå hur en omotiverad skenutredning fick riktigt bråda dagar att hantera dessa turer. Det förklarar även precis det vi såg för bara ett tag sedan, när de svenska och sydafrikanska regeringarna lägger locket på, för att inte sanningen ska komma fram. Ser ni verkligen inte hur allting knyts ihop i en helhet? Trots att det som spaningsledare Melander sa, inte finns en mycket tydligare hotbild mot personen Palme än den som Sydafrika stod för. Vi vet sedan redan alla turer kring andra misstänkta, där Palmeskenutredningen undvek att försöka få tag i vittnen som lätt kunde avfärda personen från utredningen. Vi minns hur Holmér valde att lägga fokus på PKK och kurder,
rimligen bara för att slippa peka ut en enskild person för mordet. Det är nämligen viktigt att komma ihåg citaten från Holmér. Holmér sa när sanningen och inte om sanningen kommer fram. Självklart skulle Sverige skakas i grunden om mordet på en svensk statsminister inte skulle leda till ett åtal, trots att man precis vet vilka som ligger bakom och till och med har förhört skytten i Säpos lokaler bara dagarna efter mordet. Självklart skulle Holmérs citat om att han skulle fått livstid för det han gjort stämt i allt han tog sig för, från mordnatten och framåt. Men ett annat mycket viktigt avgörande beslut, som senare låg till grund för alla möjligheter att faktiskt kunna lösa upp allt detta senare, handlade om när man började ge sig på Christer Pettersson istället. Hur hela denna ruljans, med förfalskade utskrifter från telefonavlyssningar som skulle knyta Christer till biografen Grand. Övertalade drogade personer i samhällets undre skikt som blev lovade pengar för att ljuga ihop att de sett Christer vid biografen. De flesta vet alla turerna kring Christer, men får ha nog ända tills nu funderat på vem som egentligen kan ha initierat denna cirkus. Skulle det fortfarande ha varit USA och NATO som krävde att Sverige pekade ut en oskyldig blandmissbrukare från Sollentuna för vårt enda statsministermord? Övertygat poliser och åklagare att kliva så långt över gränsen för vad myndighetsutövning handlar om. Det som verkligen handlar om att sätta en rättsstat helt ur spel i befogenheterna och ansvaret gentemot sin egen befolkning i en västerländsk, öppen demokrati som Sverige. Det är inte alls rimligt. För mig är detta bara ett fruktansvärt agerande av Sverige som nation, och denna händelse måste lyftas upp till ytan för att det aldrig får hända igen. Effekterna av ett sådant fruktansvärt rättsvidrigt övergrepp kan fortfarande förpesta ett land så mycket, kan vi mycket enkelt se själva när Sverige inför hela världen drygt 30 år senare gör exakt samma sak en gång till genom att peka ut en redan avliden helt oskyldig bridgespelande reklamgubbe från Täby för exakt samma mord. Den fiktiva historien som senare ska hamras in extra hårt i befolkningen genom att bekosta en tv-serie som ska hjärntvätta de sista tvivlarna. Så allt som hänt sedan mordnatten handlar om att fördröja, förhala, förminska, förvilla befolkningen i det verkliga händelseförloppet. Det är precis det som YouTube-kanaler, poddar, en blogg och experter i olika mediekanaler pysslar med och har gjort under en mycket lång tid. Men framförallt handlar det om att helt ignorera de verkliga beläggen för vad som hände innan, under och efter mordkvällen. Vilka personer som faktiskt varit närvarande. Hur det egentliga händelseförloppet gick till. Vad Theo gjorde. Vad Stig Engström gjorde. Vad gärningsmannen, Anthony White, gjorde före och efter mordet. Varför kommer alla dessa nya villospår på olika kanaler och i olika forum? Varför slänger SVT fram 30 sekunder? Varför drar podden fram ynglingen ur en hatt? Varför drar Gunnar fram svenska fallskärmsjägare som statsministermördare? Varför drar en sosseförfattare fram den helt oskyldige bridgespelande reklamgubben från Täby som Israel-slaktare och får stöd från en massa olika personer? Varför sitter Leif GW, som också är gammal sosse, och sprider falska påståenden om att svenska poliser eller militärer varit deltagare i mordet och ändrar uppfattning genom åren? Jag menar att det handlar om att bara fördröja och trötta ut. För mig handlar det om att få tiden att gå, möjligen för att även skydda alla de som varit inblandade i mörkläggningen. Oavsett om du som vittne redan på mordnatten blev övertygad om att det var det enda rätta, att ställa upp på att förändra dina uppgifter och sedan förminska att det var ett möte du sett. Att du ändrar dina signalementsuppgifter så till den grad att du själv låter förvånad när du ska säga dem i radio och tv. Ett annat vittne som inte ens stod med sin bil i den korsningen som han senare ändrar sig till och plötsligt ser det omöjliga att gärningsmannen skulle ha sprungit hela vägen upp för trapporna till åsen.
eller att ha sett just Christer Pettersson försvinna från mordplatsen med sin speciella stil, trots att passageraren i bilen, som inte var upptagen med att köra bilen, bara såg gärningsmannen försvinna bakom huset, innan han sedan berättade det för föraren, som började intala sig både det ena och det andra genom åren. När man då förstår att allt fortfarande förhalas, behöver man titta närmare på en person som varit delaktig under många avgörande stunder under denna tid. Vi pratar förstås om den tidigare statsministern Ingvar Carlsson. Och det finns en händelse som jag menar säger det mesta. Det är just i det mycket avgörande läget, när åklagaren Christer Pettersson uppgett sitt kommande besked i åtalsfrågan, som det dagarna efter händer extremt mycket desinformerande. Vi har redan tagit upp hur formuleringarna ändrades från besked i åtalsfrågan till beslut om att åtala eller lägga ner utredningen. I allt detta dök även Ingvar Carlsson upp i tv och pratade mycket kryptiskt om att han var konfunderad och tyckte det var märkligt att åklagaren kommit med partiell information. Vi läser vad som sades. Ingvar Carlsson om nya uppgifterna, konfunderad. Ingvar Carlsson, S, som efterträdde Olof Palme som statsminister, säger till SVT:s Veckans brott att det vore en stor framgång om åklagare Christer Pettersson kan skapa ökad klarhet i mordgåtan. Men att Pettersson säger att han kan komma att väcka åtal före sommaren gör samtidigt Ingvar Carlsson konfunderad. 4 månader innan han är beredd att gå ut med detta kommer en sorts partiell information, och det förstår jag inte riktigt. Märk väl att det inte på SVT:s sida står något om det kryptiska, partiell information. Självklart blir allt väldigt avvikande när Veckans brott egna expert, tidigare åklagare och advokat, tolkar åklagarens ord på ett helt annat sätt. Vi läser. Veckans brottsexpert, åklagaren vet vad som hände. Veckans brottsexpert Johanna Björkman, före detta åklagare och advokat, reagerar på nyheten att Palmeåklagaren kommer att ge besked i åtalsfrågan kring mordet på Olof Palme inom de närmaste månaderna. Jag tolkar det som att han har god bild av vad som hände. Enligt vad Björkman tror har Palmeåklagaren Christer Pettersson en konkret misstanke och en gärningsman som uppenbarligen är i livet. Kan det verkligen inte bli tydligare, även för alla andra? En före detta åklagare och advokat förstår alltså att åklagaren Christer Petterssons kommande besked i åtalsfrågan handlar om att han har en god bild av vad som hänt, och att det handlar om en gärningsman som uppenbarligen är i livet. Det finns ingen tvekan om att det absolut inte handlar om det förväxlade och flyende vittnet Stig Engström, utan om förhandlingar om amnesti för brotten, mot att de berättar sanningen för de sydafrikanska gärningsmännen. Men det är Ingvar Carlssons utspel vi ska försöka förstå. Ingvar står egentligen helt dum och bara inte förstår. Han säger kryptiska saker. Är verkligen Ingvar Carlsson så oförstående som han vill ge sken av? Stämmer det verkligen med vad Ingvar har uppgett i intervjuer och annat genom åren? Vad handlar detta om då? Det handlar om att sprida en osäkerhet i det som annars alla andra tycker är uppenbart. Men det handlar framför allt om att visa upp sig i precis detta läge. Jag menar att hela insatsen av Ingvar Carlsson ska påminna alla om vad de har kommit överens om tidigare. När vi nu förstår en bakgrund och ett rimligt händelseförlopp, så förstår vi att Ingvar Carlsson såklart blev tagen helt på sängen under mordnatten. Vi förstår att det var en mardrömsnatt för honom att slängas in i en mörkläggning. Skulle då verkligen Ingvar Carlsson vara den personen som fattar alla sådana beslut? Speciellt i skuggan av Olof Palme? Nej, Ingvar Carlsson hade bara rimligen en riktigt dålig natt på jobbet, när han som vice statsminister fick försöka kliva in och försöka städa upp efter denna sörja. Klart han stöttade städaren Holmér oavkortat, klart han fick hjälp av UD och andra som hade mycket mer erfarenheter kring det utrikespolitiska. Ingvar Carlsson fick helt enkelt bli målvakten som fick ta allt för att försöka lyckas med att mörklägga hela övningen och den dolda alliansen med USA och NATO.
Det är såklart därför som det redan fanns överenskommelser mellan ledarna för de olika partierna, då de lika gärna hade kunnat varit någon av dessa som suttit vid makten när händelsen inträffade. Alla hade fått suttit med denna Svarte Petter och försökt göra något av det. Det är såklart det som ligger som förklaring, att oppositionsledaren vid tiden för mordet, Ulf Adelsohn, stämmer in i att det var Christer Pettersson som var den skyldige, men bevisen räckte inte till. Kom även ihåg den märkliga händelsen i samband med Ingvars avgång, när bröderna Puutiainens bok fick uppmärksamhet av Kjell-Olof Feldt. Då skulle Ingvar kliva av för att han skulle ta sitt ansvar för vad som hänt. Men inte utan att det klev upp några personer på taket för att hjälpa till att bygga på bilden av offret Ingvar Carlsson. Allt för att flytta fokus från det viktiga och relevanta i bokens innehåll. Resten av tiden har bara varit en offerkoftaturné från Ingvars sida. Det är bussresor hem från fester, trots att alla andra tar taxi. Det är bilder på en äldre man, där man verkligen filmar hur långsamt han går, så att man ska tycka synd om honom. All media rapporterar om alla de personliga tragiska händelser som Ingvar råkar ut för. Böcker säljs, sommarprat genomförs. Allt stöttat av statsmedia för att måla upp offret Ingvar, som inte kan ha varit medveten om Olof Palmes smutsiga affärer, konton i Schweiz, stora summor pengar skeppade till olika gerillor i världen. Ingvar som inte har en aning om vilket militärt samarbete som Sverige har med NATO och USA. Ingen Ingvar som fortsätter att lobba för ett neutralt Sverige för att kunna bättra på den socialdemokratiska propagandan. Inte skulle väl offret Ingvar vara delaktig i allt detta. Men framförallt är det i retoriken man egentligen kan förstå vad som händer. I vittnesförhöret om Sydafrika får han först frågan om vilka spår man borde dykt ner i mer. Då svarar Ingvar: Jag har stött på till exempel det här med personer som då har arbetat i Sydafrika och trott att det är absolut Sydafrikaspåret, det skulle man gå mera till botten med. Jag kan inte bedöma om det är något i det, men däremot att den dåvarande regimen i Sydafrika tyckte oerhört illa om Olof Palme, det är ju helt klart. Men sedan på frågan om Sydafrika faktiskt skulle ha tjänat på mordet, då lyfter Carlsson fram att det hade de inte gjort. Så att det var inte på något sätt så att det arbetet avbröts, utan det fullföljdes ännu starkare. Hade man haft det motivet att göra sig av med Olof Palme och så skulle kampen mot apartheid minska, då hade de blivit djupt besvikna. Det fullföljdes med ännu större kraft. Min poäng är här att genom att Carlsson ger sig in i detta resonemang, så kan det rimligen tyda på att vad som senare löste upp sig i Sydafrika har just att göra med hur USA och Sverige har hanterat saker efter mordet. Har Sveriges engagemang i Sydafrika med nedtystningen och mörkläggningen att göra? Har Sveriges försäljning av militärflyg med det att göra? Har Sveriges bistånd via Sida med hela mörkläggningen att göra? Är det till och med så att det är Sverige som betalar stora summor till Sydafrika bara för att hålla mörkläggningen i schack med stora ekonomiska medel? Ni kanske minns fiaskot Sydafrikasatsningen, som bara hände några år efter att sydafrikanerna själva erkänt att de hade ihjäl Olof Palme. Det som i slutändan mest visade sig handla om att sälja JAS till Sydafrika. Vi läser. Det var väldigt känsligt. Alla inblandade var införstådda med att det här också var ett sätt att främja JAS-affären, säger en högt uppsatt tjänsteman på utrikesdepartementet. JAS Gripen-affären var fullkomligt avgörande för att satsningen skulle bli av. Men det var väldigt känsligt. Sida betalade och de ville absolut inte se att det blandades ihop med en vapenaffär. JAS Gripen fick inte nämnas, säger en anställd på Rikta. Rikta marknadsförde satsningen. Förstår ni nu hur man kan använda tvärtom-tänket, när man väl vet vilka som är delaktiga i mörkläggningen, och hur innehållet i argumentationen kan hjälpa till att avslöja andra detaljer och kopplingar? Finns det nu en bättre förståelse för hur de svenska och sydafrikanska regeringarna gärna lägger locket på när det handlar om Palmemordet?
Så, vad jag menar är att det är just Ingvar Carlsson, som person, som stått för den breda överenskommelsen, högt upp i samhället och politiken, för att lyckas med denna mörkläggning efter mordet. Det är enda förklaringen till att media varit så otroligt slapphänta och medgörliga i olika skeden. Oavsett vad de står politiskt. Självklart är det genomskinligt att vänstermedia har agerat megafon för vilseledande information, medan högermedia har haft en lite mer återhållsam rapportering. Fortfarande kvarstår de viktiga ansvarsfrågorna. Visste Ingvar om alla skumraskaffärer som Olof Palme höll på med? Frågan är väl om Ingvar var en av de 2 som USA tvingade Olof ha med sig i det andra allvarliga samtalet som Arnold Sundqvist berättade om i januari 86. För mig blir den delen rimligen väldigt tydlig när Ingvars uppmaning till Hans Holmér att inte i onödan svärta ner Olof Palmes namn och rykte om att Ingvar mycket väl visste precis vad Olof hade gjort. För mig blir det inte ens rimligt att vice statsministern med så nära kontakt med Olof Palme inte skulle veta om att ett konto fanns i Schweiz, öppnat i Socialdemokraternas namn, som användes för att skyffla pengar till andra länder. Om allt detta nu innebär att det är Ingvar Carlsson och hans bidrag och liv som står framför att sanningen kommer fram, måste man verkligen ställa det i relation till andra oskyldiga indragna i denna härva som fortfarande lever med erfarenheterna och sorgen efter allt som hänt. I så fall skulle jag verkligen vilja att Ingvar tog av sig offerkoftan och själv förklarade sig när det gäller alla turer runt mordet för Anna Hage, Karin Johansson, Lars Jeppsson, Anders Björkman, Anders Delsborn, Inge Morelius, Jerry Martninger, Robert Gustafsson, släktingar och vänner till Gösta Söderström, Åke Rimborn, Stig Engström, Christer Pettersson. Jag vill höra hans medmänskliga och befolkningsomtänksamma förklaringar till vad som hänt under alla år. Det är verkligen hela den svenska befolkningen förtjänade av, efter att allt hårt arbete försörjt hela denna statsapparat och mörkläggning under alla år. Vad tycker ni andra? Är Ingvars och andras liv värda så mycket mer än vanliga oskyldiga människor i detta land? Vad är det för lagar och regler vi har i landet? Och gäller det verkligen för alla personer? Kan inte befolkningen bli informerade och sedan få rösta om vi vill bidra till att smutsigt sälja vapen till krigförande nationer? Det har jag aldrig fått tagit ställning till. För de som på något sätt tror att ett medlemskap i NATO har med det hela att göra, så är det bara att glömma det. Speciellt som om det skulle komma upp som någon slags bortförklaring framöver. Sverige, men framförallt Socialdemokraterna, har under alla år sedan kalla kriget haft möjlighet att närma sig NATO och ansöka. De gjorde knappt en ansträngning till det förrän Ryssland gick in i Ukraina. Som Mikael Holmström skriver i sin bok Den dolda alliansen på sidan 575. Men de socialdemokratiska statsministrarna Ingvar Carlsson 1986 till 1991, 1994 till 1996, Göran Persson 1996 till 2006 och Stefan Löfven 2014 till 2021 var emot ett svenskt NATO-inträde och lyfte istället fram den militära alliansfriheten som tjänar oss väl. Alliansfriheten är en bärande del av socialdemokratins ideologi och självbild, där Sverige framställs som en självständig röst i världen som verkar för fred och nedrustning. Dåvarande finansministern Magdalena Andersson valdes till partiordförande i november 2021. Samma partikongress bekräftade att Sverige ska få fortsätta att samarbeta med NATO, men inte gå med i alliansen. Försvarsminister Peter Hultqvist tog rejält ifrån talarstolen. Det blir inget medlemskap i NATO så länge vi har en socialdemokratisk regering. Jag kommer definitivt aldrig att medverka i en sådan process. Det kan jag garantera alla. Nu, 6 månader senare, står samme Peter Hultqvist vid sidan om Magdalena Andersson när hon förklarar varför Socialdemokraterna ska leda Sverige in i NATO. Efter den 24 februari lever vi i en verklighet som är farligare än den var tidigare. Det var då Rysslands president Vladimir Putin inledde storangreppet på Ukraina.
Socialdemokraterna hade kunnat lösa upp NATO-knuten för länge sedan, när högersidan har krävt detta under så många år. Kom ihåg, Sverige har i princip varit en 17:e NATO-medlem sedan 80-talet. Har verkligen tjänat oss väl, handlat om alla framgångsrika ekonomiska vinningar av Sverige, att låtsas vara neutrala, sedan sålt vapen till olika länder i världen, i hemlighet försett västsidan med alla typer av underrättelseinformation, sålt Volvobilar i USA, och sedan fortsätta lura det svenska folket och världen med hur neutralt vi verkligen har varit? Det är väl heller ingen som har undgått det sanslösa retoriska inhamrandet som framträdande socialdemokratiska politiker kört med hur länge som helst, mot just det partiet som inte varit med under tiden som mörkläggningen kring mordet har pågått. För er som verkligen såg hela programmet med Arnold Sundqvist, så minns ni säkert vad det var som fick honom att träda fram. Vi lyssnar. Vad tror du kommer hända när det här, det du berättar om Palmes engagemang, när det blir publikt? Vad tror ni? Jag vet inte. Många tycker att det är för gammalt. Men du förstår, det häromdagen då när jag verkligen fick fart på, man bestämde mig att nu ska det fram, va? Det var när försvarsministern några dagar innan valet sa att SD är en säkerhetsrisk för Sverige. Då frågade tv-tjejen honom, men det här är ju mycket gamla saker du tar upp och det är små saker. Hur kan du ta upp det så länge sedan? Då sa han, detta är en vad kallar jag det? Konsumentupplysning. Att berätta om. Ja, och en konsumentupplysning, sa försvarsministern, den får bli hur gammal som helst. Och då tände jag till. Då tänkte jag, nu har jag en riktig konsumentupplysning som verkligen bör tas upp. Och det var då som det tände till på mig, va? Att Socialdemokraterna smugglar vapen emot reglerna och de tar betalt på ett hemligt konto i Schweiz. Det är ganska, det är sånt som bör kännas till. Det kanske sker fortfarande. Det vet man inte, men det har väl blivit preskriberat nu. Det finns en annan bra aspekt. Det var ju inte dem, det var ju Palme. Det var han som initierade. Visste de inte om det, tror du? De här polischeferna visste väl? Han talar inte om för partiet att han... Nej. Det här var ju bara polischeferna och han, va? Fast Bofors var inblandade. Ja, och det begrep vi. På ambassaden när vi gick igenom detta så säger jag så här, att du, sa jag, om jag nu är på Bofors, som de på högkvarteret, som är så noga att det bara exporterar dit man får exportera, då har de Malaysia, okej. Men vem i Malaysia skickar vi till? Använder Malaysias militär robot 70? Det hade jag ju velat veta om jag var Bofors. Då hade jag ju fått svar, det använder de inte. Nej, Bofors måste ju känna till att det här var smuggelgods. Därför sa jag till dem på Amazon, de kände givetvis till detta. Och sen då säger de till mig, ja, sa de, men vi gillar Sverige. Vi drar strecket där. Vi vill inte göra illa mot Sverige. Då får vi hellre stå med det. Så kom jag. Vi begriper också att det är stor chans att Bofors kände till. Det gjorde de givetvis. Det var alltså försvarsministern inför valet som fortsatte med inhamringen och konsumentupplysningen om att SD utgjorde ett säkerhets- och utrikespolitiska hot som avgjorde det för Arnold. Vi kan väl även i sammanhanget lyssna på vad Ingvar Carlsson tycker om den nya regeringen. Hur ser du på Tidöavtalet? Jag är väldigt negativ. Jag har hela mitt liv arbetat för demokrati och mot till exempel kommunismen när den fanns som hot. Och jag upplever att Sverigedemokraterna är ett hot mot demokratin. De har sina rötter i nazismen och nu visar de med de praktiska förslag och förändringar som de för fram att de vill driva utvecklingen, precis som många statsvetare i världen har varnat för. I de små stegens riktning bort från demokrati. Jag är väldigt orolig och jag skulle önska att det är samma, att
Moderaterna och Kristdemokraterna och Liberalerna bryter det samarbetet och återgår till vad vi haft i Sverige, uppgörelse över blockgränsen. Jag har varit med om att fört Sverige in i EU över sådant samarbete. Jag har gjort upp om kärnkraft, energipolitik och många andra frågor. Och vi skulle kunna klara det i framtiden också genom samarbete med partierna som står på en absolut fast demokratisk grund. Det handlar alltså om fokus på blocköverskridande uppgörelser som det uthängda partiet inte vill gå med på. Det är precis det som funnits för att fortsätta mörklägga Palmemordet och vårt hemliga NATO-medlemskap som funnits sedan 60-talet. Det är det som den genomskinliga retoriken avslöjar. Det är därför det handlar om det säkerhets- och utrikespolitiska hotet. Kan inte alla förstå att det är därför som Socialdemokraterna i varje situation de får möjlighet i ska hamna in historien bakom detta parti? Samtidigt spottar drygt 20% av befolkningen i ansiktet genom att idiotförklara deras röst i senaste valet. Tror ni verkligen inte att det finns andra skäl till varför sossarna går emot en så stor del av befolkningen i sin retorik? Förstår ni inte heller varför statsmedia stämmer in i sossarnas inhamring? Är inte de också väldigt motiverade att dölja sanningen med allt de bidragit till för att locka in oskyldiga vittnen i Palmeskenutredningens gap, fördröja informationen till allmänheten om att mordet ens ägt rum och i stora påkostade sammanhang helt såga privatspanare och mordplatstekniker vid fotknölarna? Allt detta handlar alltså om att detta parti inte varit med på mörkläggningen av Palmemordet och annat. För Sveriges skull, för sanningen och lösningen av Palmemordet, behöver vi en regering som inte varit med och skrivit på något hemligt avtal över blockgränserna om att fortsätta mörkläggningen kring Palmemordet. Om något av dem som finns nu, vet inte jag, men retoriken från alla dessa ledande socialdemokrater vittnar om att det finns ett parti som redan har ett folkligt stöd och skulle kunna hjälpa till med att få fram sanningen. Kan ni verkligen inte se att det är det som skulle kunna bygga ett starkt och ärligt Sverige igen, som inte utsätter sina medborgare för sådana fruktansvärda saker en gång till? Förstår ni inte vad Anna Hage, Christer Pettersson, Stig Engström, Jerry Martinger blivit utsatta för, både medan de levde och efteråt? För att fylla på återkommer vi här till Mikael Holmströms fantastiska bok, där även Ingvar Carlsson nämns i några sammanhang. Det är kanske här som vi verkligen får reda på vilken syn Ingvar Carlsson har på befolkningen och sin egen roll. Vi läser på sidan 561. Försvarsminister Erik Krönmark kallade ju västförberedelserna ett dubbelspel som var ens förbannade skyldighet. När jag möter Ingvar Carlsson vänder han sig mot ordet dubbelspel. Han talar öppenhjärtigt om att de förberedelser som gjordes var nödvändiga. Det var en riktig och rimlig politik och det var inget omoraliskt i det. Det var att värna på ett rimligt sätt om landets säkerhet att det då fanns sådana förberedelser, säger Ingvar Carlsson. Att svenska folket inte visste om det var avsiktligt. Man skulle inte veta. Det finns ju vissa saker, även i en demokrati, som man med hänsyn till landets trygghet och säkerhet inte kan gå ut och tala om. Men det sades att varje förberedelse för samverkan var utesluten, samtidigt gjordes förberedelser i det fördolda. Det är detsamma som att man inte säger, vi funderar på om vi möjligen ska devalvera. Det finns vissa saker där du har rätt att mörka. Du har rätt att mörka om en devalvering, du har rätt att mörka om att du vidtar åtgärder på säkerhetspolitikens område. Om du inte mörkar dem så riskerar du att fienden kan förbereda sig, svarar Ingvar Carlsson som tycker det är självklart att vissa saker måste ske dolt. Även om det går att följa Ingvar Carlssons resonemang är det ändå en viss skillnad mellan att tyst fundera på en devalvering under några dagar eller veckor och att bedriva en dold politik under årtionden. Statsnyttan kan visserligen göra det nödvändigt att mörka. Men det innebär inte att det är rätt att upphöja det som är osant till en dogm. En sak som Ingvar Carlsson säger under intervjun gör mig förundrad.
Det är när jag frågar om hur beskeden till svenska folket har förändrats i de olika utgåvorna av Om kriget kommer. Hur tyngdpunkten har förskjutits bort från kamp för frihet och självständighet 1961 till att 1989 bli en annan. Vid kalla krigets slut är ju beskedet till svenska folket att vi inte har något militärt samarbete med andra länder i fredstid. Om det blir krig ska vi vara neutrala och inte gå med på någondera sidan. Ingvar Carlsson säger sig inte komma ihåg någon debatt om detta. Jag tar fram Om kriget kommer från 1961 och visar sidan 1. Den har rubriken Och till Sveriges medborgare. Därunder deklarationen om Sveriges politik där friheten och självständigheten betonas. Orden neutralitet och alliansfrihet saknas helt. Längst ner på sidan finns dateringen och Stockholms slott i maj 1961, följt av 2 namnteckningar, statschefens och regeringschefens, kung Gustav den sjätte Adolfs och statsminister Tage Erlanders. Jag håller fram sidan och Ingvar Carlsson svarar. Det här är ju en propagandaskrift. Jag häpnar inför svaret. Om kriget kommer delades ut till hushållen 1961. Den avslutades med meningen, bevara skriften bland dina värdehandlingar. En dag kan du behöva den. Beskeden i Om kriget kommer vara så viktiga att de trycktes och återkom i kortversion i telefonkatalogerna som spreds i miljontals exemplar varje år under kalla kriget. Men nu avfärdar Ingvar Carlsson denna skrift med de auktoritativa orden från hans egen lärofader och företrädare Tage Erlander som en propagandaskrift. Högre än så värderades alltså inte beskeden från Sveriges statsledning till svenska folket. Är inte detta ett mycket talande uttryck för en form av elitism, där det finns en styrande elit som ser ned på sin befolkning, vet bättre och tycker att vi inte skulle förstå och kunna hantera sanningen om den kom fram? Inte ens så långt efter. Är inte detta en väldigt talande bild över hur Socialdemokraterna under en alldeles för lång tid styrde detta landet och hjärntvättade befolkningen via media, politisk retorik, propaganda och myndighetsstyre? Är inte det mycket talande för att ett politiskt etablissemang har gått alldeles för långt för att mörka hela Palmemordet, Olof Palmes otroligt höga spel i olaglig vapenhandel och i världspolitiken låtsas fredsmäkla, allt detta för att tjäna pengar? Är inte detta synsätt ett symptom på denna politikerdistans som leder i förlängningen till de verkliga problem med kriminalitet och gängkrig i de områden befolkningen, inte politikerna, bor och lever i idag? När man under så lång tid bara sveper undan detta och inte ens kan erkänna att det har att göra med en sjuklig översittande syn på resten av samhället. Att vi har mörkläggande politiker som inte ens har förmågan att förstå vad som händer oss vanliga människor i landet, som de är framröstade att stötta. Tänk även på alla andra saker som Ingvar Carlsson slängt ur sig genom åren. Citatet från Adelsohns bok om att det hade varit bättre om det varit en enstaka vettvillning. Vi lyssnar igen. Jag ska läsa lite ur en bok som Ulf Adelsohn skrev, det är hans memoarer från tiden som partiledare. Han berättar att han någon dag efter mordet blev uppringd av Ingvar Carlsson som då hade efterträtt Palme och som var nybliven statsminister och partiordförande för Socialdemokraterna. Och Adelsohn skriver: Ingvar Carlsson sa också att när nu detta hade hänt hade det varit bättre om det varit en enstaka vettvilling. Men det verkar mycket väl planerat lång tid i förväg. Det är ett tecken på att det finns en grupp som inte drar sig för något för att skada det svenska samhället. Det är i så fall mycket allvarligt. Eller uppgiften om att Ingvar sagt vi klarade det, om Palmemordet. Klarade vad då? Överlevde mardrömmen som han fick i knät när Olof blev skjuten? Båda dessa uppgifter bekräftar verkligen att Ingvar Carlsson vet precis vad som hände på mordkvällen. Han vet att det inte var en ensam galning eftersom han tyckte att det hade varit bättre om det hade varit det. Självklart är han nöjd och stolt när det hade klarat det, när de var tvungna att lösa det praktiska problemet med att mörklägga hela den bortstädade Stejberhindövningen som NATO krävde för att det hade äventyrat hela säkerhetspolitiska läget som Sverige befann sig i under denna tid.
Med allt detta förstår ni nu omfattningen av politikers inblandning i efterspelet efter mordet. Ni förstår hur utbredd hela mörkläggningen har varit när även oppositionspartier och ledare för dessa har stämt in i lovsången om hur skyldiga utpekade syndabockar varit under åren. Att media helt har slutat granska hela denna affären och håller varandra om ryggen för att det ska fortsätta mörkläggas innebär att det bara finns 2 alternativ kvar som skulle kunna ljuslägga hela denna tragiska händelse. Och då är det knappt själva mordet vi ens diskuterar längre. Det är alla demokratiska grunder vi byggt hela samhället på. Vi behöver verkligen skaka Sverige i grunden för att kunna utvecklas och förbättras, speciellt innan vi själva läxar upp andra kulturer och länder i världen. Det är vad jag landar i just nu, i alla fall. Det är därför som Sverige behöver styras en period som inte har någon koppling bakåt till händelsen och inte har några problem att låta sanningen komma fram för att de också tror att vi kommer att lära oss av detta istället för att fortsätta sopa allt under mattan. De som kan tillåta en medborgarkommission som bara har som uppdrag att få fram sanningen och presentera den på ett objektivt och sakligt sätt. Personligen tror jag det enda alternativet idag finns längre ut på högerkanten, mest för att det partiet inte funnits så länge att de har varit med och bidragit till mörkläggningen. Tror inte också ni att det till och med kan vara skälet till att de utmålats så hårt av Socialdemokraterna genom åren, därför att de faktiskt har möjligheten att kunna kliva fram när alla andra partier har backat Socialdemokraterna genom åren, trots att de fått utstå att högerspöket målats upp i valtider och andra sammanhang? Är det även anledningen till att all retorik handlar om att misstänkliggöra och kräva att framträdande politiska företrädare på högersidan ska sparkas från viktiga positioner för att inte kunna påverka att sanningen kommer fram? Men, och det är ett stort men, om nu inte ens högersidan är intresserade av att svenska folket ska få veta sanningen, får vi tillsammans försöka låta världen hjälpa till och tvinga fram en förändring i Sverige. Vi får då se hur det tas emot, när väl alla de konkreta belägg vi redovisat på denna kanal lyfts fram på ett bra och välformulerat sätt. Här kan alla sanningssökare vara med och bidra framöver. Så vi tillsammans verkligen kan hitta tillbaka till tiden innan mordet på Olof Palme, när Sverige var ett kunnigt, duktigt, stolt och innovationsrikt land, med det svenska folkhemmet som en trygg grund och en förutsättning för det.